Jag är ju inte så mycket för att promota produkter, men jag ska göra ett litet undantag i min fruktlösa kamp för att utrota mördarsniglarna. Jag har nämligen skaffat en slagg-X, eller närmare bestämt 3 stycken slagg-X. Och jag ska fälttesta dem omedelbart för att se hur de fungerar. De ska laddas med öl. Kan se. Vidare så står det att man kan på ett dygn fånga upp till 40-50 sniglar. Sniglarna kan också gå in i fällan upp till 10 timmar innan de går till brunnarna. Och när nu säger brunnarna så måste vi då öppna och titta på den här. Ska vi se. Alltså de här som är brunnarna där man ska ösa öl. Och då stod vidare att man skulle ösa öl upp till 5 mm från ovankant. Det kommer att gå åt en del då. Okej, nu ska vi se. Tanken är då att sniglarna, ja, de ska krypa in genom hålen där då som finns på bägge sidor. Och jag föreställer mig att det kommer att se ut någonting sånt här då. Så blir den törstig när den känner lukten av öl och så går den in här och så, ja, så ska den då dricka av ölen. Och det står också att sniglarna blir lite lulliga i huvudet av öllukten. Och speciellt spännande tycker jag det ska vara tack vare att det står "It really works". Då ska vi se hur det här fungerar i verkligheten. Ja, man får vara lite försiktig så. Det stod också att man skulle inte skvimpa över så att ölen hamnade någon annanstans än i de här små brunnarna. Man får vara försiktig och följa instruktionerna så att få bästa utdelning. Och så stod det att man skulle placera de här där det fanns tät växtlighet på sådana ställen där sniglar gärna gömmer sig. Och det gör de ju här. Och här. Och här. Då ska vi se hur det ser ut efter ett dygn. Ganska exakt ett dygn faktiskt. Tittar vi på den första. Se. Slagg-X. Jo, där är en. Ja, det är bra. Det är bra. Den ska vi i och för sig då stå 4-5 dygn innan man vittjar den. Så att, ja, nu går vi och tittar på de andra. Så tar vi den andra. Och tanken där är ju då alltså att den ska skydda sinjarna som har blivit hårt tuktade. De där jäkla sniglarna. Nu ska vi se. Ja, det var ingen i den. Kan vi se. Oh, det stora tid. Den är ju smockad, men det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eller 10. Perfekt. Då var det dygnet 2. Nu ska vi se hur det ser ut. Och ja, det har regnat idag som tusan. Mm. De börjar krypa till här. Ja, jag ska inte. Vi ser imorgon hur det ser ut. Här var det 1, 2, 3 där. Ja. Box nummer 2. Oh, vad spännande. Nej, där får. Jo, det är 1, 2. 2 stycken. Så de ligger stendöda. Dag 3. Spänningen är olidlig. Jag har slagit gräset precis därför det ligger lite
fnas här, men nu ska vi se på den här. Jag har stora förväntningar. Fan, det var ju... Det här var intressant. Där är den där döde där. Sen var det ju tre extra, men de har krupit ut igen, kan jag ju säga. De där tre, de fanns ju där igår, men de finns inte där idag. Jag kan se att de har sörplat öl, för det är ju mycket, mycket mindre kvar i denna. Då har de alltså druckit och stuckit. Det är ju ett underbetyg. Jag skulle ha dödat de där tre när jag såg dem. All right, då tar vi nästa, nummer två. Där är två där. I den ser det ut som. Ja, det är två. Och tre. En till där. Ja, det är bra. Det levererar ju inte som jag hade tänkt mig riktigt ännu. Och så den tredje. Det är lite skarp sol ute, så det är lite svårt att filma. Men vi ska se här. Här var det ju jackpot sist. Ja, det är en väldigt sörja där. Den ligger ju... Ja, jag får räkna dem imorgon, många det är där. Men den här levererar ju i alla fall. Det kan man väl säga. Fast jag ska säga så här också. Att går jag en runda själv på kvällen, så dödar jag ju ungefär i snitt 80 sniglar. Ja. Fjärde dygnet. Och det är nu upp till bevis. Det var inte mycket att hurra för. Det är en till där nu som har druckit upp den sista ölen. Och då tar vi den här. Jag lyfter upp den faktiskt. Ska vi se. Nej. Inte en enda. Utöver dem. Som jag såg igår. Då tar vi den sista. Här är jag mycket hoppfull. Och det är lite tyngd i den. Slagex. Mirakel. Åh, vilken evja. Ja, summa summarum. Alltså 30 sniglar. Enligt reklamen så skulle man ju kunna fått upp till... Ja, 50 sniglar i varje sån här. Så teoretiskt sett skulle jag ju egentligen ha haft 150 sniglar där. Det här underpresterade totalt. Och jag känner mig bara så otroligt blåst. Det positiva, det är att alla de där fångades på ett ställe. Där jag ville rensa sniglar. Jag tycker att det här var inte värt pengarna. Kan jag ju säga. Men att ha en sån här som ett litet komplement, ja, för nattlig jakt så att säga, det, när man själv inte är ute, det kan väl funka. Sen är det då ölen som ska till också då. Vi gick åt en flaska till de här tre. Ja, det är upp till var och en att själva bestämma vad man vill göra. Men det mest effektiva för egen del, det är faktiskt att ta och gå en runda med lukjärnet. En eller två runder varje kväll.